Solen skiner, den skiner på halva publiken där, så de sitter i solen och så har halva publiken som sitter i skuggan där, så, och så har vi alla vuxna som står bakom där också. Är alla här? Ja. Är det någon som inte hälsar, räck upp handen för jag ser? Alltså det är någon som inte... Hur ska vi göra då? Ska vi vänta till alla kommer eller ska vi börja? Ja, vi börjar i alla fall för alla som är här då. Och precis innan jag skulle börja nu så stack de till med det här kuvertet. Ser ni? Till Conny Ray står det. Och så står det viktigt där uppe i hörnet också, va? Får man ett brev som det står viktigt på så måste man ju läsa det på en gång. Nu undrar jag, kan jag läsa detta på en gång innan vi börjar trollerkalaset? Jag undrar vad det kan stå här ifrån. Oj, titta. Vilket stort brev. Vad står det här? Hej, kom ihåg att du inte får dra i det röda bandet runt trollstaven på bordet. För då kan du inte trolla längre. Vi får inte dra i det röda bandet runt trollstaven på bordet, för då kan vi inte trolla längre. Är det någon som har sett något rött band runt trollstaven på bordet? Ja. Vadå? Var någonstans? Ja, det. Ja. Nej. Inte förrän jag tror jag är färdig. Fråga om flickorna och pojkarna vill hjälpa dig att komma ihåg det. Kan ni hjälpa mig att komma ihåg så vi inte drar i det bandet för tidigt? Ja. Vad bra. När trollerikalaset är slut, då får du dra i bandet. Först när vi har trollat färdigt så får vi dra i det bandet. Då hjälper ni mig att komma ihåg det, va? Ja, jättebra. Vad vill ni för sig? Jag är så dålig på att glömma ihåg saker och ting. Det var jättebra. Vem var det som sa glömma ihåg? Ja? Var det jag? Glömma ihåg heter det väl inte? Vad heter det? Komma ihåg. Nu kommer jag ihåg att vi ska se vad som finns i trollerilådan. Ska vi se om det finns någon trollstav i trollerilådan? Vad sa ni? Ja! Nu hörde jag det lite bättre, ja. Vad bra det är. Mm. Jaha. Vad bra att jag fick med mig min trollstav. Titta, en svart och vit äkta trollstav. Va? Ni kan väl se den allihopa, va? Ja, ser ni så fint och blänker. Vet ni vad en äkta trollstav vi gjorde utav för någonting? Ja, vad tror ni? Lakrits. Ja. Vem var det som sa lakrits? Ja. Får jag se? Lakrits. Svart och vit lakrits, va? Kan du tänka dig? En äkta trollstav vi gjorde av svart och vit lakrits. Och den har varit så här lång före min trollstav, va? Men så tycker jag om lakrits, jag har ätit upp lite grann, va? Det, vadå? Alltså, svart och vit lakrits, och den har varit så här lång, va? Men så har jag ätit upp... Ja, det var lite skratta åt, va? Oj. Titta här. Titta på den vita lakritsen. Det var inte bra. Det var bättre för den sidan. Svart och vit lakrits, och den har varit så här lång förut, va? Men så... Är det? Oh. Titta här. Akta er för svart och vit lakrits. Vi lägger undan den. Den var bättre den här. Den blänker lika fint den här, så va? Vad fint att du hade med den extra trollstaven. Vi har inte hälsat på varandra, va? Man ska ju hälsa på publiken som sitter så fint, och så har jag glömt det, va? Då säger jag, god dag alla vuxna, då ska jag komma hit och träffa er. Och så säger jag, hej flickor och pojkar. Och då säger ni, hej! Vad bra, då har vi hälsat också. Så kan jag lägga hatten på bordet där. Så var det det här med trollstavet. Min trollerimeister, han var så rädd om sin trollstav. Så när han inte använde trollstavet så stoppade han in den i ett fodral så här. Så inte trollstaven skulle fördärvas. Så satte han upp fingern och så sa han någonting roligt. Han sa, hej, hej, Conny Ray. Det var då jag fick mitt trollerinamn, du hör ni, va? Hej, hej, Conny Ray. Ska ni hjälpa mig med den trollformen? Så tränar vi en gång. Upp i fingern. Och så när jag räknar till tre så tränar vi. Får vi höra hur det låter. 1, 2, 3. Hej, hej, Conny. Det var ganska bra det, ja. Mm. Men när vi ska trolla på riktigt så får man ju ta i lite grann, ja. Ja, jag ska bara ta lite trolleripulver först. Sådär, bra. Så hjälper ni mig med trollformen, upp i fingern. Vända till jag räknar till 3. Och så ropar jag, när vi ropar trollformen, samtidigt så ska ni se vad som händer med trollstaven. Är ni med? 1, 2, 3. Hej! Jättebra. Såg ni vad som händer med trollstaven? Såg ni inte det? Ja? Ja, men jag sa ju det att ni skulle titta samtidigt vad som hände med trollstaven. Annars kunde ni ju inte se att den ändrat färg. Blivit röd och vit lakrits istället för svart och vit lakrits som det var alldeles nyss. Vi lägger ner den där i så länge. Undrar just hur den smakade. Röd och vit lakrits. Vadå? Alltså, den var svart och vit förut. Och vad sa du? Ja? Vad heter du? Pierre.
bryr dig inte om vad Pierre säger. Han tror att det finns det inne i fodralet. Alltså den var svart och vit förut. Och så i fodralet. Ni vill väl inte se fodralet, va? Va? Nu säger jag så här. Ni vill väl inte se fodralet, va? Jo! Pierre, jag ska prata allvar med dig efter föreställningen. Vad är det du har ställt till med för någonting? Vänta lite, jag ska titta själv inne i fodralet. Jag ska ta bort gummiband. Jag är säker på att det finns ingenting. Hoppsa på. Ni vill inte se fodralet, va? Om jag öppnar fodralet och ni får se någonting, lovar ni mig en sak? Ni talar inte om för någon vad ni får se då. Det gör ni inte, va? Nej. Har ni sett någonting redan här? Vad är detta? Inne i fodralet så ligger den gröna och vita trasan. Det var den som min trolleriminister hade på lördagarna. Vad är det för dag idag? Lördag! Det är därför den ligger kvar inne i fodralet. Den som var svart och vit, den har ni trollat så den blev röd och vit. Jag tycker ni ska ge själva en riktigt fin applåd som hjälpte mig så bra. Får jag höra? Tack så mycket. Det gjorde ni jättebra tycker jag. Tack ska ni ha. Ursäkta mig ett ögonblick. Jag ska bara dra i bandet på bordet där borta. Inte förrän programmet är slut. Så nära var det nu. Vad bra att ni hjälpte mig att komma ihåg det, hörni, va? Vill ni höra en historia? Ja. Den handlar om några små figurer. Kan ni ge så många figurer det är? Tre! Hur kan ni veta det? Det står på lappen. Vadå? Det står ju en trea på fodralet. Jag glömmer alltid av det. Vi ska se om ni känner igen det här. Tre! En, två och... Tre stycken. Då vet ni vad det här ska handla om för någonting i den här historien. De tre små grisarna. Ser ni att de är ganska käcka de här grisarna? Ser ni att de är ganska lika också? De är inte med utan varandra. Passar det Pierre? Lika mig va? Då fattas det ju en figur som brukar springa och jaga de tre små grisarna. Vad är det för en figur? Så det känner ni till allihop. Stora stygga vargen. Han har de röda byxorna på sig då. Ser ni så ilska han ser ut va? Ja. Idag har han de röda på sig. Som tur är så brukar han ju aldrig få tag på grisen. Vi vänder honom om en liten stund. Sådär. Och så sätter vi en gris på varje sida och vaktar honom. En där. En där. Den tredje grisen sätter vi framför så länge. Vill ni se huset som grisarna bor i? Ja. Vad bra att jag tog med mig deras röda tegelhus. En, två, tre fönster och en gul dörr. Det är ganska käckt det här huset. För man kan kika rakt genom väggen så här. Det var lite kallt i vintras, nu går det an på sommaren. Den tredje grisen som inte ska vakta vargen, han går in i huset och ska laga mat till de andra två grisarna. Och då är det så bra med hålet där, för då kan man se det kortet genom hålet i väggen. Nu ställer jag huset på lådan där borta. Så. Så, oj, försiktigt. Bra. Är ni med på en liten lek? Ja. Jag vänder på den grisen och på den andra. Så. Nu ska jag flytta om korten så gäller det för er att följa med och se vad kortet med vargen tar vägen någonstans. Passa på så jag inte lurar er. Bra. Alla som tror att detta är kortet med vargen räcker upp handen får jag se. Då var det några jag lurade då. Det var ju inte vargen, det var ju den ena grisen det va? Mycket svårare var det. Alla som tror att detta är kortet med vargen räcker upp handen. Var det så enkelt? Såg ni det allihop? Ja, det var ju inte meningen. Här är kortet med vargen. Vad är detta för något? Det var ju den andra grisen. Ni förstår, vargen här kände att det började osa mat bort ifrån huset. Han smög sig bort i huset där så. Men grisen som är inne i huset, han hade låst den gula dörren. Ja. Men ni vet, vargen, han är bra på att blåsa. Ni hjälper honom att blåsa mitt på den gula dörren. Ni har räknat till tre. Ett, två, tre. Oj. Nu tänkte jag inte på att ni var så många här. Ni har inte ställt till någonting i huset nu va? Nej. Nej. Titta här, kortet var kvar. Det var bra det. Nej, men vad är detta för något? Vad har ni ställt till? Vill ni se på kortet? Ja. Är ni inte rädda va? Nej. Är du säker? Ja. Ja, det är ni själva som har ställt till det. Ser ni vad som sitter mitt i en gryta där de är på att laga mat? Stora stygga vargen, man ser de röda byxorna där. Men var är den tredje grisen någonstans då? Ja! När ni blåste så bra så flyga rakt upp genom skorstenen och hamnade mitt emellan de andra två. En, två och...
Tre grisar har vi tillbaka och vargen han sitter mitt inne i grytan där de är på att laga mat. Jag tycker ni ska ge själva en riktigt fin applåd som räddade den tredje grisen. Tack ska ni ha. Gjorde ni jättebra tycker jag. Så, nu ska jag bara stoppa ner huset i lådan. Och så fodralet. Så ursäkta mig ett ögonblick, jag ska bara dra i bandet på bordet där borta. Så nära var det nu. Ja, och så höll jag på att trilla rakt på dig. Vilken tur att ni hjälpte mig att komma ihåg det. Nu behöver jag strax ha lite hjälp av någon av flickorna som sitter stilla och räcker upp handen. Någon av flickorna som sitter stilla och som skulle komma fram och hjälpa mig lite. Ska du komma fram och hjälpa mig lite? Ja? Nej, hon ångrar sig. Då får vi ta en annan flicka då. Ska du hjälpa mig lite? Du har inget särskilt för dig just nu. Bra, bra. Då kommer du hit fram och så tar du med dig fötterna. Så kommer du... Och så får du fina på under tiden. Det blir ju spännande va? Hej på dig, vad heter du? Helen, det är mitt favoritnamn. Va? Hade jag inte hetat Karin Reis så skulle jag hetat Helen, det är jag säker på. Nej, vad säger jag? Jag kan ju inte heta Helen. Va? Jag som en flicka, du som en pojk. Nej, vad säger du? Nej, jag var uppe alldeles för tidigt i morse. Helen, hur gammal är du? Är du redan 12 år? När jag var i Helens ålder så var jag bara 11 år. Och Helen är redan 12 år. Nu är jag bara lite nyfiken på en sak så att du inte är för kort. För är man för kort så kan man inte hjälpa till att trolla. Nu vänder jag mot publiken. Så. Och så sträcker du på dig så ska jag mäta. Jag är inte på tårna nu. Sträcker du på dig? Ha? Lite för kort. Helen. Här har du fått en applåd och så kommer du hit fram och skräpar mig och ser du lite för kort. Vänta lite, jag kommer att tänka på en sak. Ja. Jag kommer att tänka på mitt gula papper, va? Du tar ett steg åt den. Så ska jag lägga det. Så ställer du dig på det gula pappret och så sträcker du på dig. Precis lagom. Vilken tur att jag fick med mig det gula pappret. Nu får du stå på det. Akta så du inte trillar av. Så då blir du för kort. Ja, vänta. Helen, jag är lite avundsjuk på dig. Sa jag det? Ja? Hon fick en så fin applåd när hon kom hit fram så jag är lite avundsjuk. Är du med på en liten tävling? Ja? Vi gör som så att jag bugar en gång. Så får vi se hur mycket applåder jag får. Så niger du en gång sen. Så får vi se hur mycket applåder du får. Den som får mest applåder, den vinner. Och jag brukar få mest applåder. Det gör ingenting om du förlorar, va? Nej. Hör den hur mycket applåder jag får nu. Hör den när jag bugar. Vad mycket applåder jag fick, va? Ja, om du niger så får du tyvärr inte en enda applåd. Det blir alldeles tyst. Nu är det din tur. Vi skulle... Pierre, du också? Ja. Vi skulle applådera. Då vann ju du. Ja? Nu vet jag varför Helene var så snabb att räcka upp handen. Du har kommit överens med allihopa att de skulle applådera åt dig. Har du gjort det? Nej, då vann du på riktigt och får gratulera. Tack så mycket. Jag väljer vad glad hon blev. Alltid när jag har en flicka fram, särskilt om hon heter Helen och har vunnit applådtävlingen, så tycker jag det ser så trevligt ut om hon håller en blomma i handen. Tycker ni också att det ser trevligt ut? Du ska bara hålla den medan du står där framme. I vilken hand brukar du hålla en blomma? I vänster eller i höger? Ja. I vänster kan du hålla den, det blir bra. Och så håller du den rakt upp sådär. Och så ska ni passa. Och så håller du ska... Helen, tycker du det ser trevligt ut? Va? Här vinner hon applådtävlingen och så ska hon hålla en blomma i handen. Och den bara visar hon bara så här och gapskrattar hon, va? Ja, det är bara skoj så det är inte så farligt. Nu undrar jag, Helen, har du blivit trollat till kanin någon gång? Har du aldrig blivit det? Vill ni se när Helen blir trollad till kanin, va? Är det första gången? Tittar du bara rakt fram och så ser du glad ut. Så svänger jag min trollstav och så hjälper ni mig med trollformen. Upp i fingern. 1, 2, 3. Hej, hej, kanin. En fin applåd för en åker. Conny Reinfluga tyckte också det. Det var faktiskt den gladaste kanin som jag har fått fram någon gång. Helen, vet du varför du skulle komma fram och hjälpa mig egentligen?
För nu när jag kom hit idag så frågade jag honom, känner till någon av flickorna som var bra på att hålla ordning på saker och ting? Fråga Helene, hon är bra på att hålla ordning på saker och ting. Nu undrar jag, stämmer det? Ja? Det stämmer lite grann. Du ska hjälpa mig att hålla ordning på mina näsdukar. Hur många är det? 1, 2, 3 stycken. En röd, en blå och en gul. Missar jag nu igen? Den är blå, gul, röd. Tack så mycket. Nu ska vi göra som så. Vi ska göra det så lätt som möjligt för Helene så jag knyter ihop. Om jag knyter den blå på ena sidan och så knyter jag den röda på den andra. Var kommer den gula då någonstans? Mitten! Alldeles rätt, då kommer den mitt emellan. Vi ska se om vi kan göra det så här, va? Röd, gul och blå, var det rätt? Ja! Helene, nu ska du hålla dessa tre i höger hand. Kan du göra det? Bra, så högt upp så. Och, vad är detta? Sa du inte att du var bra på att hålla ordning på saker och ting? Och så var det här och skrattade hon, va? Vadå? Jag ska inte ligga på golvet. Du skulle hålla alla tre näsdukarna, va? Att det ska vara så svårt. Du sa ju att du var bra på att hålla ordning på saker och ting. Nu knyter vi den blå på den ena sidan och den röda på den andra. Var kom den gula då? Mitten! Vi ska göra det lite lättare för Helene. Det gör vi. Bra. Stoppar vi in det i röret. Och så kan du hålla detta röret i vänster hand, va? Så, är du med på det? Och så ska du hålla min trollstav i höger. Så hjälper ni mig med trollformen upp i fingern. Och när vi ropar trollformen så svänger du trollstaven fram och tillbaka. Så ska ni få se vad som händer med näsdukarna. Är ni med? 1, 2, 3. Hej! Hej! Kom! Du får ju inte svänga så våldsamt för det här böjer sig. Nu har det fantastiskt hänt. Inne i röret så har de tre näsdukarna lossat ifrån varandra. Nu är det tre lösa näsdukar. Men det är inte så svårt. Det är svårare att få dem att knyta ihop sig igen. Upp i fingern. Så svänger du trollstaven. 1, 2, 3. Hej! Hej! Helene, titta här. Det är så varmt ute idag så lackelsen har mjuknat. Oj då. Nu är det väldigt spännande att se om näsdukarna har knutit ihop sig. De var lösa alldeles nyss. Nu ska vi se om de har knutit ihop sig. 1, 2 och 3. Röd överst, gul i mitten och blå längst till. De har knutit ihop sig. Det var väl fint, va? Var det inte bra? Fjärt. Håller du på nu igen? Nej, så är jag här. Jag visar väl när näsdukarna var lösa. Va? Visar jag inte när näsdukarna var lösa? Här hjälper ni oss med trollformen. Helene står här fram. Så glömmer jag visa när näsdukarna är lösa. Ska vi göra om det en gång? Har du tid att vänta lite? Då måste Helene låna mina knutglasögon så hon verkligen ser när knutarna försvinner. Och då håller du så. Så ska du hålla händerna så. Nu ska du hålla mina näsdukar under armbågarna. Så tar jag trasor. Nej, så. Ska inte så tuta så. Nej, jag får inte bara tuta. Nej, jag bara piper det. Upp i fingern, 1, 2, 3. Helene, om jag frågar dig någonting så ska du bara svara ja. Är du med på det? Nu frågar jag dig, har knutarna försvunnit? Vad säger du då? Ja, nu har knutarna försvunnit. Nu ska vi bara trolla fram knutarna igen. Precis som förra gången. Du börjar du också. Är du Pierres kompis eller? Nu ska vi bara trolla fram knuta. Vänta lite. Helene, har knutarna försvunnit? Vad säger du då? Ja, nu har knutarna försvunnit. Ja, så ni menar vi ska visa nu? Nej, det är inte mycket att visa, för nu finns det inga knutar, va? Här är den röda, den gula i mitten och den blå. Vad är detta för något? Helene, vad har du stött till med? Hon har trollat bort knuten och så hon trollat ihop de tre näsdukarna så det blir en stor flagga. Om du niger så får du en jättefin applåd, mår du då? Ja, det är ju jättebra. Oj, det
får du tala om för mig någon gång hur du var det. Så tack för hjälpet, så ska jag blåsa upp en ballong. Så ska du få någonting roligt med dig hem. Vill du ha det? Mm. Nu är den ganska så... Den är ganska svår att blåsa upp den här bara. Sitter du och skrattar åt det också? Jag ska prata med honom efter föreställningen. Vi får göra som så, för att det ska gå lite lättare. Jag räknar till tre, så hjälper ni mig att blåsa allihop. Är ni med? Ett, två, tre. Jättebra, en gång till. Ett, två, tre. Okej. Vilken tur jag kommer att tänka på det, ni kunde hjälpa till. Undrar om ni har blåst upp den ända fram. Inte riktigt, men nästa kanal är för mig. Tack så mycket. Sen så har jag en annan. Vad är detta? Är han din kompis? Ha? Här hjälper alla till att blåsa upp ballongen. Och så ger den till Helene. Här så skjuter hon ut den till Pierre som sitter där nere. Ha? Har ni sett när man blåser upp en ballong baklänges? Ha? Har ni inte sett det? Baklänges. Ska jag blåsa upp den här baklänges? Hon har aldrig sett på konstigt. Ett, två, tre. Baklänges. Jo, det kallas baklänges när ni såg baken på mig medan jag blåste. Kan du hålla i det handtaget som blir det? Sen så har jag en annan ballong här. Den är inte så svår att blåsa upp, så den kan jag blåsa upp själv. Det behöver ni inte hjälpa mig. Jag blåser själv. Själv, sa jag. Ni behöver inte sitta så här. Själv. Det gäller er på den sidan också. Själv. Jag blåser själv. Titta på dem i mitten. De är ju ännu värre. Nu vet jag ju inte vad Helena ska säga för någonting. Jag undrar vad det här ska bli. Jag tar och knyter ihop här så i alla fall, va? Och så ska vi se vad det ska bli. Har du inte fått mat idag? Han sitter och tänker på korv. Det ska ju bli en bokstav. Oh, eller kanske det ska bli en siffra. Eller kanske någonting man kan äta. En kringla. Eller kanske det ska bli en stor flyga. Eller kanske ett par glasögon till en glasögon. Om man sätter ihop en ballong som har ett litet handtag, så sätter man ihop den med en åtta så här. Ska vi se vad det blir. Någonting som har en liten gadd. En liten geting som har en gadd. Då får du den som tack för hjälpen. Så niger du. Och så får du en jättefin applåd. Vad bra. Vi ska få ett sånt här konerejkort också. Tack så bra för hjälpen. Tack så mycket. Du var rädd om ballongen, så håller den ganska länge. Och så ger vi henne en jättefin applåd. Tack så bra för hjälpen. Det var bra. Och vad tur att det är en idé. Men ursäkta mig ett ögonblick, jag ska bara dra i bandet på bordet. Vilken tur att du satt där, för jag har sprungit rakt ut där så. Så nära var det nu. Innan vi ska dra i det bandet på bordet, så är det dags för mig att presentera en kompis som jag har med mig. Vill ni träffa honom? Ska vi se om man kan komma fram. Ska jag flytta den lite grann sådär. Kan du komma fram då? Han är inte här inne. Han brukar vara här inne. Ja, jag är klar. Är du klar? Ja. Titta i andra lådan. Vad säger du? I andra lådan. Ska vi titta i den lådan? Ja, gör det. Vad konstigt. Vad konstigt. Oj, oj, oj. Vi ser vad detta kan vara. Jag tittade i fel låda. Ja, det gör du det. Ja. Han ligger ju här. Vad säger du? Jo, han säger att när han kommer fram så är han väldigt glad om man får en liten applåd. Ja. Ge honom en applåd då. Ja, här är jag. Nu räcker det. Nu räcker det. Här är jag. Nu räcker det. Ja, nu räcker det. Mm. Vad har du gjort i lådan där medan du väntade på mig? Ja, jag har sovit. Vad sa du? Jag har sovit. Du ser lite sömnig ut. Ja, det är du också. Det har jag inte.
inte bett att få reda på. Nej, inte jag heller. Nej. När man kommer fram för publiken så här, ja, då ska man hälsa på publiken. Ja, det gör jag det. Då gör du det. Ja. Mm. Adjö, adjö! När man hälsar på publiken, ja, då ska man inte säga adjö. Nej, men det gör jag. Det ska man inte göra. Nej. Man ska säga hej. Hej. Ja. Inte till mig, utan till flickorna och pojkarna. Ja, så ja, ja, ja. Mm. Adjö, adjö! Nej. Ja, du är hopplös. Ja, du också. Va? Så får man inte säga. Nej, bara jag. Nej. Om du hälsar på dem, ja, så kanske de hejar på dig också. Tror du det? Ja, det tror jag. Ja, det ska vi höra. Mm. Hej, hej! Oj, oj, oj. Jag har inga dåliga grejer. Vad många de är här idag. Ja, de är jättemånga. Ja, det var roligt. Mm. Ja, solen skinner också. Ja, det var roligt, ja. Ja. Mm. Det var en häftig stol. Ja, kan du sitta på den? Ja, jag ska försöka. Mm. Är man riktigt artig när man kommer fram, ja, så ska man tala om vad man heter också. Ja, jag är artig. Du är artig? Ja. Ska du tala om vad du heter då? Ja, det gör jag det. Mm. Tycker du att jag ska tala om vad jag heter? Ja, då gör du det. Ja, det gör jag det. Mm. Jag heter Tokiga Totte. Vad sa du? Tokiga Totte. Tokiga Totte? Ja. Ja, du är tokig du. Ja, du också. Totte? Ja. Man får inte säga så. Nej, bara jag. Du Totte? Ja. Det var en häftig stol. Ja. Ja. Kan du sitta på den stolen? Ja, jag ska försöka. Hej, hej. Hej. Mm. Jag ska sjunga i tv idag. Vad sa du? Jag ska sjunga i tv idag. Ska du sjunga tv idag? Ja. Det tror inte jag. Joho. Nähe. Joho. Totte? Ja. Jag har tagit med mig tv-programmet. Oj, oj. Då kan du läsa det. Då ska jag läsa det. Ja. Mm. Medan jag läser så är du alldeles tyst. Ja då. Mm. Ja, säg ingenting då. Mm. Här har jag tagit med mig tv-programmet. Får jag se? Ja, lugna dig lite. Ja, ja, ja. Mm. Idag står det. TV-program. Idag. Mm. Då ska jag ta och se om det står att du ska sjunga i tv. Ja. Och medan jag läser, ja, så är du alldeles tyst. Jag ska inte säga någonting. Mm. Då sjunger jag lite grann, säger ingenting då. Då är du alldeles tyst. Ja då. Mm. Säg ingenting, jag ska sjunga lite grann. Jag vill inte höra någonting ifrån dig. Nej, ingenting. Nej, ingenting. Ska vi se här. Tralalalala, tralalalala, tralalalala. Totte? Ja. Jag tyckte jag hörde någonting. Ja, det gjorde inte jag. Det inte du. Nej, hej. Då är du alldeles tyst. Ja, mm. Säg ingenting då. Se om det står någonting här. Tralalalala, tralalalala, tralalalala. Vad konstigt. Det tycker inte jag. Nej, jag menar, jag hörde ingenting. Alltså, du hörde ingenting. Nej, inte jag heller. Tralalala. Totte? Ja. Var är du nästan? Jag är här. Nu är du avslöjad. Ja, det var inga dåliga grejer. Nej. Var det det du menade att du skulle sjunga i tv? Ja, det var bara på skoj. Alltså, jag är hungrig. Vad sa du? Jag är hungrig. Är du hungrig? Ja. Du kan väl inte vara hungrig mitt under föreställningen? Ja, det är inga dåliga grejer. Jag har inga morötter med mig. Har du inte det? Nej. Jag brukar ha lite morötter i den här kassen. Får jag se? Ja, men det är inget att se för den är alldeles tom. Det tror inte jag. Jo, men den är tom. Nu ska jag se. Nu ska jag se. Nu ska jag se. Det var tråkigt. Vad är det som är tråkigt? Oj, oj, oj. Den är alldeles tom. Ja, den är tom. Ja, och jag som är jättehungrig. Är du jättehungrig? Ja. Och vi har inte en enda morot med oss. Nej, det var jättetråkigt. Det var jättetråkigt. Ja. Totte, ja, har du sett det? Nej, jag har inte det. Den var häftig. Ja. Då tar vi den efter föreställningen. Ja, det gör vi. Ja, det gör vi. Nu sitter du där. Ja. Mm. Du Totte. Den var häftig den också. Totte, ja. Nu sjunger du en sång. Ja. Och så hoppar du ner i lådan igen. Ja, det är nog säkrast. Ja, det är säkrast. Ja. Vad ska du sjunga för en sång? Ja, då tar jag din signaturmelodi. Min signaturmelodi? Ja. Kan du den då? Nej. Nu ska Totte sjunga en sång som han inte kan. Ja, det är inga dåliga grejer. Då sjunger du. Ja, då sjunger jag. Då sjunger jag. Då sjunger du. Ja. Mm. Snart. Nej, nu sjunger nu. Ja, ja, ja. Vi väntar på det. Ja, det gör jag också. Då sjunger du. 1, 2, 3. 4, 5, 6. Hej, hej. Hej, hej. Den var häftig. Totte, ja, nu sjunger du. Ja. Hej, hej, Conny Ray, det är då.
trollens grej. Kom och troll en grej för mig. Hej hej på nu rej. Ah, det var inga dåliga grejer. Nej, det var inga dåliga grejer. Nej. Oj, tack så ni har. Tack så ni har. Snälla ni. Och snälla de är. Jättesnälla. Tack så mycket. Totte, ja. Nu gör vi som så att du säger hej då till flickorna och pojkarna. Ja. Så kanske de svarar dig. Ja, det tror jag. Mm. Och så hoppar du ner i lådan. Ja, det är nog säkert. Ja, det är säkert. Ja. Hej då! Hej då! Hej då, hej då, hej då! Då ses vi en annan gång. Då ses vi en annan gång. Hej då, hej då, hej då! Så stannar du ner. Och så stannar du inte. Och så ska vi se det. Kan du ligga där? Ja. Du ska ha upp målet och något där. Så lägger du ner det. Oj, vilken tur att jag fick ner Totte då. Jag får prata allvar med honom efter föreställningen. Var väldigt varm och sladdig, men det var ju bara på skoj, så kanske inte var så farligt. Det var sista numret på det här trollerikalaset. Det var jätteskoj att komma hit och träffa er allihop. Vi har inte glömt någonting nu, va? Jo. Vadå? Dra i bandet! Nu höll jag på att glömma, vi skulle ju dra i bandet. Det står ju det, när trollerikalaset är slut, då först ska vi dra i bandet. Då gör vi det nu. Ja. Jag ska hålla upp det så alla kan se. Det röda bandet, 1, 2, 3. Och så drar vi den. Och Tottes kompis, han har också fått en morot. Då sätter vi den så. Och han säger hej då. Då säger jag hej då, så kan ni svara mig. Vi kanske ses en annan gång, ni vet mig aldrig. Hej då! Tack så mycket.